Nya Espace har ett parkeringshjälpsystem. Funktionen kopplas in via knappen på mittkonsolen. Den integrerade varningsindikeringen tänds och multifunktionsdisplayen visas. På menyn väljer du typen av parkering. Parkeringsruta, fickparkera eller vinkelparkera. Bekräfta sedan valet. Blinka med körriktningsvisarna åt den sidan du ska parkera. Så länge bilens hastighet är lägre än 30 km per timme identifierar ultraljudssensorerna tillgängliga parkeringsytor. När en parkeringsplats har upptäckts visas den på multifunktionsdisplayen med ett P tills ett stoppmeddelande visas och en ljudsignal hörs. Själva parkeringen tas över av bilen och föraren behöver inte vrida på ratten. Föraren måste dock välja växel, reglera gasen, bromsa och följa instruktionerna som visas på multifunktionsdisplayen. Föraren får också hjälp av den traditionella parkeringsassistansen. Manövern är klar när P försvinner från displayen. En ljudsignal hörs samt ett meddelande om att manövern är klar visas. Köra ut från en parkeringsplats. Genom att koppla på funktionen välja typ av parkering. Blinka sedan med körriktningsvisarna åt lämpligt håll och bekräfta manövern. Välj växel, gasa och bromsa samt följ instruktionerna på multifunktionsdisplayen för att köra ut från parkeringsplatsen.